Hej! Jag kommer till Dalarna. Vinterdalarna. Koppången. Det här stället. Stort myrområde norr om Orsa. Snösäkert. Var lite det jag var ute efter. Inte så här snösäkert. Här finns det i vanliga fall spår och grejer, men de är helt igensnöade. Himla tur att jag tog med mig snöskor. Turskidor och snöskor med. Det var en bit att köra så att jag kom upp ganska sent här. Solen går ner här som helst. Och jag står mitt ute på en myr. Vi ska se hur det går. Kanske kan slå upp ett läger snart. Jag går in i skogskanten här bara. Stampar ut bättre. Let's go! Ja. Hoppas det är tillräckligt stort nu. Hur mörkt jag har pannlampan i pulkan. Låta det frysa till lite, lägga ut tältet och gräva tältpinnar. Jag har fått upp tältet hjälpligt, bara det fryser fast lite nu så jag kan spännas. Ja men hejsan. Välkommen till mitt enkla krypin. Det har kommit jättemycket snö i Sverige de senaste dagarna. Det har varit vädervarningar och sådär. Nu släppte vädervarningarna så då och jag hade lite semester kvar så att då hoppade in i bilen och drog upp till Dalarna. Jag tänkte att jag skulle fräscha upp mina winterskills lite och testa lite ny utrustning och sådär. Nu undrar jag lite vad jag gett mig in på. Det tog lite längre tid att köra för det var lite spårigt och halt och sådär. Det blev lite köer. Och sen när jag kom fram så jag trodde att det var uppkört någorlunda. Att det ändå var lite packat på. Det finns spår här uppe. Spår som man kan åka turskidor på i alla fall. I det här området som är Koppången. Men det var ju någon meter snö kanske i alla fall. Så att jag slet i omgångar och så blev det mörkt och skulle jag få upp tältet och hade massa utrustning. Men jag har fått upp tältet, hjälpligt här i alla fall. Fått igång lite belysning. Det får vara nästa steg här om det är att få min upplösbara liggunderlag så att jag får lite isolering neråt. Eller om det är att få igång kaminen. Som tur var så har världens varmaste dunjacka så att jag lyser inte sådär. Ja, är ni väl? Är med? Min stora kamin, egentligen skulle jag nog haft min lilla. Men den skorstenen är helt kokobäng. Den här är så här nästad. Den är lite enklare. Här är skorstenen då. Inte fullt lika liten och lätt som en sån här rulle man rullar ut. Men numrerat. Jag tänkte att drömmen vore ju om jag kunde liksom sätta ihop de här 3. Så har jag nummer 2. Nummer 4. Jättebra repetition där för oss som hade lite svårt på lekis.
Sen ska jag ha liksom upp det här genom hålet där. Där ska den upp, va? Så tänkte jag att jag kunde göra det och sen sätta ihop den med den där. Out you go. Så, oj. Ja, där har en kamin. Det jag funderar på nu är om det är okej att ha en vän mot mig sådär. Det här är en sån här som man brinner inte när man sover, och det är väldigt välventilerat här så att jag inte är orolig sådär. Men det skulle minst trevligt vara om det kom gnister på liggunderlaget. Då måste jag nästan åka hem. Det är trevligt samtidigt att ha. Jag har ju lekt med elden förut. Haft lägre eldar precis utanför tältet sådär. Because I can, för att det är mysigt. Även fast det kanske inte är det smartaste. Jaha, jag ska försöka laga lite mat här. Jag har med mig min härliga, lite tyngre stekpanna. Där då. Jag kanske har lite handskar också. Jo, jag har så här färdig snitsad med mig. Och sötpotatis pommes frites. Jag tänkte att det kunde vara lite hyfsat färdig. Om det är gott. Under. Jag har inte testat det förut. Det kanske räcker med en. Jag tror det är 3. Ja, som vanligt släpper jag lite för mycket mat. Men börjar varma på en då. Nej, men det var en sån här färdig fryst. Som hade en bra copy om att det var svensk ost och svenskt kött och klassiskt krydda och så här. Så jag tänkte att det där skulle kunna vara något som man steker på. Då så. Dags att provsmaka. Så jag bygger lite bord av vete här kanske. Oj, mycket snö på. Salt. Oj. Salt. Mycket salt. Som sagt, jag tänkte lite lingonsylt med. Ja. Ja, men det var gott med schnitzel och enkelt framförallt. Lite sötpotatis, pommes frites och när det är 3 snitslar, det räckte med en, men åt 1,5. Då stekte jag någon liten champignon också. Så att, ja, det är så gott. Ska vi göra renpanna lite och sen så bädda för natten kanske. Gå ut och fota lite kanske. Se vad det är för väder. Slutat snö nu låter det som. Ja, men god morgon. Jag sov man ju gott. Jag tror inte att det blev mer än -10 natt, så att då sover man som en president i den här sovsäcken. Man har komforttemperatur på minus närmare 30, 27, 28 eller vad det nu har. Så att, lite overkill egentligen.
snöat rätt mycket ser jag. Det ligger snö på tältduken på nederkanten och glidit ner. Nu ska jag väl ta en snabb kopp kaffe och sen ut och leka i snön. Ska man ta sig ur sovsäcken bara. Det är inte alltid roligast. Det är så varmt. Vi sitter här så. Ja, det är rejält med snö här uppe. Och i år. Så att jag tänkte ta tillfället i akt och bygga en liten snögrotta. Se om man kan bo i den. Det var 25 år sedan i alla fall som jag gjorde det. Så att det är på tiden. Att man kollar om det funkar fortfarande. Då när det begav sig så grävde jag mig in i sidan på ett berg. Så när hade kommit snö på ena sidan så att det var så pass mycket att man kunde gräva en grotta rakt in i det. Men här nere tror man ska ha lite tur om man hittar sådana driver. Utan här får man bygga sig en liten hög. Så att jag tänkte börja med det lite grann nu. Man gräver ihop en rejäl snöhög. Och sen så låter man det frysa till och så gräver man sig in i den. Har jag grävt i ganska precis 2 timmar. Fått ihop vad vi i Sverige kallar en rekorderlig hög. Jag tror faktiskt att jag nöjer mig så. Jag ska ju gräva en grotta också. Men först måste den snön nu få frysa till och sätta sig lite. Så att det passar rätt bra. Och ta lite lunch kanske. Ska klassa till lite. Snygga till mig lite. Ja, jag har med mitt Ulti Stow System. Nej. Det ska vara oerhört effektivt i alla fall. Så att jag köpte det för att använda vintertid framförallt. Men sen så blev det inte riktigt vinter förra året. Så att, jag har faktiskt aldrig testat det i snö. Så att jag ska göra det nu. Så jag lever upp till hypen. Om det funkar så pass bra som de säger. Nu är det bara minus 6 grader ute. Så att får vi ta det för vad det är. Men ett slutet system liksom. Så att och lite snö också. Så. Ja. Så ångest, jag ser inte hur mycket jag har smält nu. Men 8 deciliter eller? Klarar en liter det här. Jag ska koka upp det också tänkte jag. Så jag borde äta någonting. Kanske en liten soppa. Någon ren soppa. Oj. Ja, det tar ett tag innan den stannar.
nötter. Ja, lite soppa då. Titta på klockan sen. När det blir dags att börja gräva. En timme ungefär, därför det borde räcka. Sen borde jag ha fryst. Riktigt gott. Man var lite hungrig ändå. Ja, då har jag låtit min hög vila i timme ungefär. Så att jag ska göra en grotta av den också. Hoppas att det håller. Gräva sig in. Jag tittar först. Helst ska man ju ha lite snett. Ja, det är svårt här att hitta med någon lutning och sådär. Men kan man ska man ha ingången snett neråt. Kall luft. Ja, sjunker ut och man kan ju också försöka bygga en brits och sova på. Man har kallluften längs marken. Sjunker. Ja, sitter här. Egentligen ska man som sagt sova på en brits, men jag är så varm sovsäck så jag behöver egentligen inte den extra värmen. Däremot behöver jag ju en 2 meter långt utrymme här. Det får växa. Jag ska se var jag har det någonstans. Lite åt varje håll kanske. Jag tror bara det blir bra. Jag ser hur långt ut det är. Jag skulle ha lite mer utrymme. Sovutrymme. Faktiskt att jag börjar bli nöjd. Kan man alltid piffa till det lite. Dra in lite ljus och sådär. Viktig grej när man bor i bivack, det är ventilationen såklart. Nu tänkte jag nog låta dörren vara öppen så här så att då kommer jag få syre ändå. Jag tror inte den kommer snöa igen i natt, men better safe than sorry. Och så att jag ska gå här med staven till baksidan. Får en liten uppfattning också om hur tjock den är. Så gör jag ett hål ner. För snö mycket kan man göra dem lite större. Jag kan expandera lite så här. Man inte heller paja hållfastheten så. Ja, men då så. Då är det dags att flytta in.
Ja, det blir lite snöigt lätt. Lätt att inse det här. Men kommer man ner i sovsäcken här tror jag det blir bra. Så då. Det tog ungefär 2 timmar att gräva högen. 1 timme och gräva ut grottan. Och ja, det faller väl mörker snart och det snöar rätt bra. Sen ska jag få in så att jag har alla grejer där inne. Sen blir det väl middag, det blir middag utanför för att det går väl säkert att värma lite vatten där inne, men det är inte chansa. Jag ska inte ha för mycket värme och sånt där inne. Jag inte ska rasa in på, nu vill man inte. Så att, nej men det är ganska gott om plats. En plats med ryggsäcken och med sovsäcken. Pulkan får bo ute i natt. Så kan det bli. Ja, det var lite jobb men nu är snöka heter det, ja snöka säger man. Bivacken igång. Det är faktiskt lite ved kvar sedan igår. Den vill man inte att den ska gå till spill. Och så jag tänkte att jag skulle se om jag kunde göra en liten eld här på eldpallen. Jag kryper ner nu. Det blir minus 15 i natt. Så att eller framåt morgonen i alla fall. Ja, ska vi se. Det är de här lite. Underlätta. Ja, vilken dag. Inte så många timmar på dagarna nu, men fina i alla fall. Man får ut och leka i snön. Ja, det är fredag kväll. Litet glas rött innan det inte har frusit. Det lär ju frysa i natt annars. Nej. Klarar det sig. Skål. Välkomna till skogen. Inte rumstempererat. Ja, snygg massa. Håller massa varm. Huvudet. Ska vi hålla huvudet kallt, säger de. Inte på tur. Jag kan säga det också, man bygger sån här bivack i snön, att nu bygger jag en rätt stor. Kan ju faktiskt vara användbart också i nödsituationer. Jag har ju varit i princip i ett riktigt kärvt väder på fjället. Nej. Det var väldigt skönt i alla fall. Det hade kanske gått i tält också, men att kunna gräva in sig i sidan. Och även nere i låglandet då kan man ju bygga en sån här. Men då kanske man inte behöver gräva fullt så här mycket snö och hålla på så här länge. Då kanske man mer vill ha skydd snabbt.
Men sen är det ju kul att leka i snö. Så att, det är lite barnasinnet också. Så att, jag vet att vi byggde en gång med barnen när de var mindre. Och testade vi att hoppa på den sen också för att kolla hur mycket den tålde. Det gick att åka pulka från den. Liksom. Det krävdes en hel del för att den skulle implodera. Ja. Fint ute. Det är korta dagar. Klockan är inte jättemycket. Då är det ju bra att man har en eld att sitta vid. Sen blir det nog ganska tidig fredagkväll idag. Faktiskt. Så rullar hemåt imorgon. Och passa sig lite för taket här. Det regnar sådär om man kommer åt det. Detta blir en nuddare. Nu känns det bra. Minus 3 grader, ja. Man lär sig att det ska vara 0 grader för snöka. Stänger till den kanske. Om man inte har fel vinkel på ingången. Eller ja, nu sluttar den lite ner för sig. Så mycket kläder jag ska få. Ja. Ja, god natt då. Ja, god morgon. Sovit gott där inne. Klockan är 9. Minus 19 grader ute. Så att det är att fort man kommer ut så blir det väldigt kallt. Drar mig lite för det. Men funderar på att jag måste ta mig ut. Men det är skönt i sovsäcken. Här är det varmt och gott. Inte ens fötterna. Igår var fötterna lite kalla, men jag tror de låg utanför liggande laget. Det har de inte gjort idag. Jag säger ibland att det är 0 grader i snögrottor även om det är kallt ute. Inte i min, utan då måste man nog bygga den lite annorlunda. Konstruera den med kanske dörr och en gång som sluttar neråt och så vidare. Jag tror att det är rätt jättekallt inne. Men mysigt ändå. Hade lite kläder liggande utanför, jacka och tröja och sådär. Helt stelfrusna. Jag har tagit i dem i sovsäcken och försöker få i alla fall så att jag ska kunna sätta på mig dem. Men tur har jag haft de här grejerna som sitter i läggen till skorna och handskarna i. Det är en bra start om man ska ta sig upp och ut lite snabbt. Sen får man väl dansa lite tills man får på sig dunkläder. Packa ihop grejerna och sen rulla hemåt. Se om det blir frukost. Lite kallt, sitta frukost minus 19. Kanske får bli på vägen istället. Man har inte så mycket tid att jobba med händerna innan de blir kalla i den här temperaturen. Oj, undrar om taket inte har sjunkit lite. Dra på med det viktigaste så här. Resten ut.
Ja, lite svårjobbat idag. Det är så här kallt. Händerna, handskarna måste ha varit lite blöta efter allt jobb igår. Så de stelnar på en gång. Det går ju att dra in fingrarna, men fingrarna går liksom inte att röra. Det är lite opraktiskt. Ja, idag blir det bara ner med allting i kläder och ryggsäck. Ja, jag börjar få ihop mina grejer här. Det blev ett svalt men fint äventyr. Tack så mycket för att ni ville hänga med ut. Ha det bra så hörs vi. Hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, get out of town, see the beautiful world around, won't see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.